Idag har vi bjudit in 50 barn från två olika skolor här i Malmö till ett besök på Malmö universitet. Jag tycker det är otroligt viktigt att vi har såna här dagar för att kunna skapa ett intresse och möjligheten för att skapa ett intresse hos de här små flickorna. Programmering handlar väldigt mycket om att bryta ner komplexa saker till någonting som är väldigt enkelt. Och det är precis det som tjejerna har gjort idag. Som de började med att klippa ut lite grejer och klistra ihop dem till små block. Och helt plötsligt hade de löst ett problem som de kanske från början inte hade någon aning om hur de skulle lösa. Jag önskar definitivt att vi hade haft en sån här dag när jag var liten. För då kanske jag hade haft möjligheten att hitta mitt intresse i mycket tidigare år istället för att sitta och kämpa nu. Och hade kunnat hitta hit mycket tidigare. Vem som helst kan lära sig programmera. Och en tjej kan bli lika duktig som en kille på att programmera. Och att det egentligen inte spelar någon roll vad det är för kön. Utan bara att man är motiverad och vill lära sig.